Kommer efter mig Levi! No worries. Bottom lär det. Shit. Oh. Hvor natt det? Vi korta! Stupid! Sean, Levi, no! Wow! Au! I missed what? Oh, matter ochi. I'm reloading. Oh god. You gotta something that hungry. Something. Oh! Levi han är på det. Ah! Bränn. Kan inte köra med musen där Levi. Jag vet inte. Jag menar bara runt såhär mitt i ödlan. Louis, use your first aid kit. Nice shot. Oh Jag är yeah. en witch. Nej, helvete stoj. Jag är förbannad väl. Ja, forget. Oh shit! What are you done? Whoa! Whoa! Sound cut off. Hey bitch. Hey bro. Är det då? Aha. Not that real. Jag thought nej. Jag vet inte det brukar så ransan vid det grann kom från. Så har jag leva på ett synar över. We might need these. Oh! Oh! Yeah. Tjena då. Ah nej! What? I'm still fucked, Fríði! Help me! I cannot. Ready? I need help, bro. Yes. Yeah, okay. Det var yes! Så gör det Fríði. Gör det! I need help bro. Och du bara säger yes! Louis. Hon efter det. Kolla så håller. Ja. Så nice. Okej, korta hon är att jag typ inte köttar upp. No worries. Det var vi. Ah shit. Det är för dig. Oh show! Take pills. Jag fick till gråna där det inte är. Take pills efter. Får jag lossna? Ja, det ska köra en tank. Crash. Han var där. Francis! I didn't sign up for this shit. Så vi kan faktiskt då. Åh! Han slänger bilar med! It's just the two of us now, kid. And that was cool. No wait. Hey man, it was cool. Get a car on me. Fine, cool with that. Cool. Someone want to let me out of here? Nope. Anyone out there? What? Well, hands. Ammo here. Pills here. Grabbing some pills. Fuck you, Zoe! Damn you, Zoe! Lord! Bitch! Die! Bitch! Damn it! Thanks. Yeah, Francis. yeah. There's a Zombies! safe spot just ahead. Gå för det. Jag kan hela det. Fuck this. Boomer! Men det räcker faktiskt.
Det är mitt! Oh yeah. Woo! This should last until we're safe. Thanks a lot. Hey, Hi. no problem. I'm a fish. Vill du klappa en hund? Cut! Oh no. Jesus, I'm down! This is going real fast. That's Bookmaster! Det vill du sån ja. Jesus! Oh my god. Get shot! Stay! Kör med! Get on the plane! Get the fuck inside! 8 FPS på mig. Tutjo. Detta var 12, 13. 12, 13. Detta var... Jätte. Tutjo.